Då var det dags för ännu ett rafflande avsnitt av Längre leve din bil. Och den här gången tittar vi in hos autoexperten i Sätra. Och var ligger Sätra då? Jo, 2,5 kilometer cykelväg från Skärholmen såklart. Och här, längs söta, rara E4-an söder om Stockholm, ska vi träffa rockstjärnan och toffelkonstnären Patrik Arve. Glöm inte att gilla och prenumerera. Nu åker vi! God dag, mitt namn är Patrik von Arve. A.K.A. Swedish Tiger, A.K.A. kungen i dumhuven. Nej, men ers höghet! Och du spelar ju musik också. I vilket band? Just nu lirar jag i ett band som heter Nya Krösus. Spelar jag, har ett band som heter Papa Sam, har ett band som heter Swedish Tiger Sam, har ett band som heter Dunkel. Spelar med ett band som heter Teddy Bears, en av Sveriges kändaste band. Sen idag ska jag lira med ett band som heter Bröna Lindgren som är barnmusik. Jag har fått 2 Grammys. Du är superstäng av kameran, känner jag. Jag kan snacka i oändlighet. Tur att det här är programmet med mycket snack och mycket verkstad. Vad kör du för bil? Jag kör ju en elbil, en av de första generationerna, tror jag. Det vore grymt om någon jävel kunde kolla igenom hela den här bilen faktiskt. Då åker vi och tar tempen på bilen. Vad går man igenom när man servar en elbil då? Ja, fan, det är en helt bra fråga. Kolla så inte ligger så jävla mycket barr under huven. Kan vara bra att kolla upp varför det står warning över hela panelen också. Det måste finnas flera delar som måste smörjas med olja eller något säkert. Olja är ju också inte heller fossilfritt. Om ni inte visste det. Mm. Ja, det säger du, Patrik. Jag är bonde. Jag bor i liksom villa så duschar aldrig. Sen ibland måste få de råtajta brallor och duscha. Men sen kör jag ju också frisbee. Där kan man säga en frisbee. Och medan Patrik pratar sig bort mot horisonten ska vi bekanta oss med dagens mekaniker. Vad heter du? Mitt namn är Salar Havasade. Jag kallas för Salle. Jag är 30 år gammal och jag har väl hållit på med bilar sedan, skulle säga, 2011 ungefär. 2011 och nu är klockan snart 12, så ja, en dryg timme alltså. Kul! Ja, bilar är liksom det bästa jag vet. När jag lämnar ut en bil och en kunden är nöjd, det är liksom, det finns ingen känsla som slår det. Vad härligt att höra. Vad är fördelarna med en elbil då? Den är ju tyst, det är ganska komfortabelt att åka en elbil. Du har inte samma kostnader på en verkstad som du har på en fossilbil. Så i längden är det bra både för plånboken och för miljön? Ja, men det tycker jag absolut. Det tycker jag. Det är inga utsläpp från bilen, det är noll. Och här har vi Patrik. Ja, tja. Säg så, hälsa på Salle nu. Det är jag som är Salle. Ja, tja, Patrik. Tja, Patrik. Hej, trevligt att träffas. Detsamma. Vad har vi här idag då? Här har vi en elbil som heter Hasse. Hasse, ja. Den heter Nissan, heter den. Åsa Nissan. Men den här bilen klarar bara 27 mil. Och sen om det börjar bli lite kallt, då ramlar den ner till 12 mil typ. Men då är det i alla fall avantgard och miljövänligt. Det är det som är min ansats. Bra med miljötänket, Patrik. Och vad vill du att Salle ska titta på? Jag skulle vilja ha en total genomgång på den här. Den har blivit hårt ansatt. Jaha. Av både mig och min familj och min hund. Okej. Vad har bilen rullat ungefär då? Typ 6000. 6000 mil, ja. Meter. Okej, meter. Här mil. Men hur ofta tvättar du den, tänkte jag? Aldrig. Aldrig, nej. Men det är bara en utseende grej, eller blir det förstörd också eller? Nej, men det blir det faktiskt, det blir det. Blir förstörd, du förstör ju andrahandsvärdet också, när du ska sälja den. Ja, men jag vill inte sälja den. Inte? Ja, men jag tänkte, det är min plan, att köra den alltså sista slut. Okej, jag förstår. Hur ska man tänka om man vill köpa en begagnad elbil då? Jag skulle säga generellt samma som en vanlig bil, man kollar självklart skicket. Däremot kan man ju i dagens bilar få ut ett protokoll, till exempel hur bra batteriet mår. Slipper man kanske det första man gör är byta batteri. Min dotter kör den här lite. Hon är inte lika snusförnuftig som jag är. Hon kör gärna in i refuger och så här för att den krossar sig. Så jag har en svinstor så här... Badboll? Hippopund. Ja, det var min andra gissning. När hon har gått ut och lekt i leran så springer han runt där inne. De här grejerna som han är på gång att göra nu gör han som tur är inte i bilen. Åh, vad söt. Kan det några konster? Äta choklad och sen bara släppa det så här. Men vänta nu. Det är en papperskorg. Det är därför man måste ha en riktig grej. Genomkörare på den här. Men så här, ett däck som jag har slitits ganska mycket jämfört med de andra 3 däcken. Mm. Jag vet inte vad det beror på. Är det typ snedbelastat eller någonting då? Alltså det kan bero på mycket. Det kan ju vara själva chassit, inställningen, hur den står. Det kan vara att ni har kört på någonting också. Okay. Så att elbilar har faktiskt en tendens att slita mer. Ja, för det är så jävla kul att axa på. Jag har axat både 1 och 2 gånger. Och att gasa allt man har, det sliter ju på sulorna, Patrik. Ja, däck går ju åt, du vet. Det är typ som frökhusar. Man måste köpa nytt bröd ibland. Du ska få se däck sen här. Mm. Kommer du garva ihjäl dig? Absolut.
Ja, men ska vi ta en sväng och kolla hur bilen mår då? Ja, och se vad vi kan hitta och så. Du, ska jag köra eller du? Jag kan ta och köra. Ja, det är nog säkrast så med tanke på allt prat om axande. Ja, men då kör vi då. Har du upplevt något eller? Nej, inget som är dåligt. Förutom de här såna där. Ja, men den varnar. Ja, men precis. Ja. Ja, men det är ju döda vinkelvarn. Ja, ja, den rullar bra tycker jag. Inga oljud, ingenting. Ingen familj som har klagat. Nej, bara jag klagar på familjen. Det var du, men inte själva bilen. Man kan känna lite på axeln där också. Ja. Inga konstigheter. Ja. Bromsen. Den satt, eller? Ja. Och vad lyssnar man efter i en elbil då? Alltså, hade det varit en traditionell bensinbil till exempel, då hade man ju kanske hört något oljud från motorn. Ja, exakt. Knackande, man lyssnar efter andra grejer. Och sen är det generellt samma. Du lyssnar efter liksom någon typ av klonk eller någonting, men det... Ja. Den känns bra faktiskt. Hur luktar den, vad tycker du om den? Ja, men visst, det luktar ju lite hund. Jag är lite allergisk, visste du det? Är det? Nej. Ja, jag lovar. Ja, du kommer ju dö. Jag har inte känt någonting än. Har du alltså allergi, men du har ju känt att det har varit hund där. Ja, jag känner ju lukten. Det är som var inne i röven på en hund. Och med de orden kände hundallergikern Salle att bilturen var över. Ja, men det gick ju bra ju. Ja, fan vad kul. Men kan vi få se det där däcket nu? Det lät så spännande. Ja, jag vet fan, min fru stängde med det här också idag. Men vad tycker du om det här däcket då? Jäklar. Det här behöver inte bytas va? Det behöver... det här måste vara rekord bland... Men vad har hänt då? Vad har hänt, men det är helt... Jag har ingen aning. Om det där spricker på Essingeleden. Ja, det blir inget roligt för... Det blir också en bomb kan det bli va? Alltså, ja. Att det sprängs. Det kommer sprängas, ja. Men stå inte så nära då! Spring! Det här är livsfarligt ju. Ja. För det här är de andra i den serien. Ja. Det här var ju för också de är också faktiskt helt slut, Patrik. Men har ni en fråga, har ni kört det här på sommaren? Eller byter ni alltid? Nej, vi byter alltid, men det var vid ett tillfälle när jag fick punka. Ja. Och då tog ni ett sommardäck, eller? Kan ha varit så, bytt tillfället, sen tillbaka. Ja. Det jag menar är att om du kör friktionsdäck på sommar, då kan det vara sådär också, det slits. Det är så varmt på asfalten. Okay. Så jag bara tänker, har ni glömt att byta, kanske? Ja, så kan det vara. Så kan det vara, kanske. Då har vi rätt ut det. Då går vi vidare till... Frisbeegolf är svinkul. Har du lirat det någon gång? Nej, aldrig lirat det. Jaha. Men jag har gjort en bok, så att säga. 350 sidor om svensk discgolf. Är det sant? Då går vi vidare till... Jag började 1978. Där jag bor startade Europas första bana. Kom trea junior-SM. Men... Finland finns det över 1000 banor. I Sverige finns det 620. Det är som en boom nu. Latitude 64. Vad sa du? Ett norskt företag. Utter, midrange, fairway, 2,2 driver. 2,2 miljarder kronor. Understabil, överstabil, stabil. Okej. Jag bara tänkte, för de har samma form typ. Ja, men nu ska vi prata däck va? Ja. Tack Salle. Vad gör du för betyg? 1-10? Jag skulle nog säga 1 tyvärr. Inte på de här väl? Däcken är dåliga, de här är också dåliga. Det är det, ja. Ja, tyvärr. Det är det. Det är livsfarligt. Ja. Det var ju tråkigt, Patrik. Utsidan är ganska sliten också. Ja, det är lite... Här är det lite... Det känns inte så allvarligt. Här? Lite repor. Vad är det som har hänt då? Vet du? Ja, det här var min fru som backade ur. Så kom en gubbjävel. Började gubbens namn på P och slutade på Atrik. Här har du någonting också. Ja, det där kan jag inte svara på. Det ser ut som någon refug eller någonting. Ja, det är säkert dottern. Där då? Det vet jag. Det var när min dotter gjorde något. Okej, okay, ja. En refug. Patrik vill ju köra sin bil i resten av sitt liv. Kan han det om han fortsätter i samma stil? Alltså om han fortsätter som han gör så tror jag inte det faktiskt. Men man vet ju inte, elmotor slits ju inte på samma sätt. Du har ju inte så många rörliga delar inne i motorn som en fossildriven bil har. Så att det är ju mycket mindre grejer som kan gå sönder. Och då blir det ju så att den håller längre. 6000 mil och maskinellt så går den ju bra. Men där ska jag nog säga att det är mer bilen, kvaliteten, än att Patrik tar hand om den. Och hur var det med skicket på insidan då? Alltså insidan kan man ju tolka på flera sätt, för alltså det... alltså den är ju som den är. Nej, den är inte så ren, alltså städad. Det kan jag säga. Vi ska nog göra någonting där. Hur känns det inför servicen nu då? Ja, det känns ju att det kommer gå svinbra, men det känns inte som att han kommer ge valuta för pengarna. Den verkar ju vara helt optimal redan från början, bilen. Men då tycker jag vi kör in bilen, hissar upp den, kollar lite vad vi kan hitta. Så ska jag också beställa lite grejer. Då tar vi och kör in den då. Kör du in, Sailor. Då var grejerna levererade och Salle kan börja rota runt i hundkojan. Ja, att vi kanske kan hjälpa att kolla bromslysarna bak. Ja, båda funkar. Hur ser blinkers ut då? Vänster, ja. Höger? Ja. Tänk på att de ska lysa orange. Ja, jag är färgblind, men jag tror det är orange. Torkarbladet funkar svinbra också. Ja. Tutan?
Tutan, jag hör ingenting. Ja, men jättebra. Sen är det ju lite smutsigt här. Ja, det här är i alla fall ja, bra. Jag vet. Om det kommer någon fågel som behöver ett bo. Nej, men annars så kollar man lamporna egentligen. Det var inga konstigheter där. Spindelnätet ser bra ut också. Lamporna funkar. Spindelnätet ser jättebra ut, absolut. Jag undrar om det här är en viktig del. Den ser dyr ut. Sätt tillbaka. När man reparerar en elbil, egentligen är det precis som vilken bil som helst. Bara att man behöver ha lite respekt för det, för det är ganska, det är liksom hög spänning. Orange, Patrik, ja. Det betyder rör inte. Men allting ser bra ut här förutom att det är smutsigt. Men det är fläktrem måste jag, det är en fläkt här. Ja, fläkt, men fläktrem det är bara ett uttryck. Precis som att tala är silver, tiga är guld. Vad är batteriet under bilen. Okay. Men det uttrycket har Patrik aldrig hört. Så kan man känna lite så här, Patrik. Jag vet inte om du vill känna. Om du känner att det är någonting som glappar. Ja, men här känns det inte som det glappar. Nej, alls. Det gör det inte, exakt. Men sen kan man kolla på den här masken här också, ser du? Ja, ser helt perfekt ut. Ja, men det ser bra ut. Så inte en mask. Damask. Ja, men damask, det finns ju även på kläder. Jaha. Det är det, då har du överstövlar en damask. Damask, okej. Okay. Vi kan gå och kolla på annars igen bara för att se så att det är okej. Okay. Damasken är jävligt smutsig. Ja, men det behövs ju en tvätt. Det är många som slarvar med just damasken här. Ja. Nej, men det ser bra ut. Vi hissar upp, vi fortsätter. Ja. Så vi kollar hur det ser ut. Man kollar damasken, inget fett som läcker ut. Den ser helt ren ut. Damasken tycker jag är nästan den viktigaste delen. Det är ganska viktigt. Absolut, absolut. Nätna om. Och sen samma sak på andra sidan. Det är inte så att ni har snöat in lite väl mycket på damasken. Nej, för helvete. Inga konstigheter här. Det ser bra ut. Sen kan man ju kolla efter liksom om det är någonting som droppar eller någonting. Men nu är det ingen olja. Vad är det här då? Ja, det är vatten. Du vet, det regnar ju ute. Ja. Det var värst vad bra bilen ändå verkar må, Patrik. Ja, det finns ju typ inget att laga. Den är helt mint condition, hela bilen. Det är inte så mycket att kolla. Man byter kupéfilter, möjligtvis bromsvätska. Är bromsarna dåliga så byter man dem och däck och sånt. Men annars är det inte så mycket mer. Det blir en lugn dag på jobbet för Salle, verkar det som. Nej, men lite. Han kommer ju få göra rent i fred så inåt helvete. Mer än vad han är van vid. Hur tror du det kommer... Ja, det var fan spännande så här under. Det var liksom så jävligt fint. Alltså... Jag räknade till 8 damasker. Men alla de ser bra ut. Det är en av de viktigaste delarna man har på en elbil. Fossilbilar också. Det har jag läst i Forskning Framsteg. Ja, ja det här var kul. Vi ska bara kolla damasken här en extra gång. Alltså jävligt bra ut. Hörru Patrik, jag glömde faktiskt en grej som jag tänkte säga. Bra. Ja. Det finns mer damasker. Ja, du, inte för tasken men den såg jag direkt. Gjorde du det? Ja, det visste jag. Det blir 3 här, 3 där och 2 där bak. Är det något jag kan säga? Damasker. Damasker, ja, men det är skitbra ju. Då kanske vi lämnar damaskerna i några sekunder och går vidare. Så, ja men då ska vi koppla upp och se hur bilen mår. Kolla om de här varningarna, se vad det kan vara för något. Men kan man ställa ner också 6000 milen till 2000? Det är ingenting vi gör här tror jag. Nej, tyvärr. Och nu blir det lite hacking. Det här kan nog Patrik. Inga konstigheter egentligen, man tar diagnostik. Sen väljer man ju bil. Ja. Nissan, där. Ja. Sen ska den hålla på att connecta till bilen. Så här har vi fått ett fel. Sen kan det även vara historiskt. Jag känner av att det är någonting. Faktiskt på batterisystemet. Vänster bak har du på sideradar. Vad det här för nummer på styrkåten? Där står det bakom. Vakna nu Patrik! Intermittenta historiska felkoder, man kan bara ta bort dem. Det behöver inte vara att det är något fix. C är höger bak. Så att de kan vi bara ta bort. Intermittenta. Intermittent. Det betyder att det kommer och går. Alltså det är intermittent fel. Liksom. Kan det vara något med damasken som gör att varningslampan lyser? Nej, det är ingenting med damasken. Nej. Okej, nu verkar jag förstå här tror jag. Aha. Jag personligen tror att det kan vara bara den här radan det är fel på. Själva sensorn där bak. Jag känner också så. Så datorn ska vi koppla ur. Kan jag gå och ta min 8:e kopp kaffe så länge. Absolut, gör så. Så är det. Så fort Patrik var tyst i längre än 8 sekunder så håller han på att somna. Och det är ju perfekt läge för Café de la Verkstad. Programmets höjdpunkt där vi låter kunderna betygsätta lite äkta verkstadskaffe. Egna muggar, det är flott. Kaffe. Hur är känslan hittills? Det känns jättebra. Jag älskar att testa såna här maskiner. Det är bland det vackraste jag vet. Det är jävligt spännande. Så där, nu ser man att kaffet är klart. Tar man ut koppen så luktar man lite här först. Det ser ut som att det luktar gott. Det luktar skit, helt perfekt. Smakar man. Värmen är också viktigt. Akta läpparna. Sjukt varm, smakar optimalt. Smak 8 av 10 damasker. Och mugg, den får 5 av 5 fälgkors. Värmen. Där kan jag bara ge en 4 damasker. Och lukten,
Fan, jag tar tillbaka det. Det luktar fan gott. 3 av 5 fällkors. Smaken. Helt optimal. 5 av 5 fällkors. Och slutbetyget? Ja, det får du vara det på. Det är bara 3... Den här borde ju ingå också, hur mäktig maskinen är. Ja, alltså det är ju kaffet vi brukar betygsätta. Nej, det här blir fan 6 av 5. Te, 0 av 5. Mjölk, katastrof, 0 av 5. Alltså, vänta. Träpinnar, det här är okej. Socker, värdelöst. Om det här ingår i hela... Nej, recensionen, då måste vi dra ner ganska rejält. Då blir det 2 av 5. Nej, men det behöver inte ingå. Jag tycker ni är fel, för det är kaffet vi är här för. Det är insidan som räknas och kaffet får 4 av 5. Ja, vad du. Pepp på det. Till slut fick vi ett betyg av Patrik Arve. Ett högt också, det var roligt att höra. Det tycker jag. Kom så går vi. Då tackar vi från Café de la Verkstad och sticker tillbaka till Salle. Nu ska vi kolla på QP-filtret. QP-filter, ja. Vad fan är det för något? QP-filter renar luften som kommer utifrån in i kupén. Så alltså avgaser och skit? Ja, absolut. Det kan vara en av grejerna. QP-filter är liksom en av få grejerna som finns på en elbil att byta. Ja, jag fattar. Det är bromsvätska, QP-filter, bromsar, däck. Det har ingen torka. Luftfilter. Ja, jag fattar. Torkarblad, ja. Men vi testar bytare, ska vi kolla. Ja. Häng med nu, Patrik. Det där ser aldrig ut att vara bytt nästan, alltså. Driver du med mig? Nej, fy fan vad det satt, alltså. Jävlar alltså. Det här var det sjukaste jag sett. Alltså, driver du med? Här har du skillnaden alltså. Men ska den, och den är inte, har den varit så här utdragen nu? Eller? Nej, jag var tvungen att dra ut den. Den satt ju som bara... Ja. Det här är ingenting du återanvänder så aldrig? Nej, tyvärr inte. Nej, då slänger den. Ja, det var ingen vacker syn måste jag känna. Nej. Det är bra, den används väl i Frey. Fångat upp partiklar. Är det något annat du undrar över när det kommer till luftkvalitet? Hur är det med fisförbudet här inne i verkstaden? Fisförbud? Har det upphört? Nej. Det är inte upphört? Nej. Åh, oh, shit. Kanske jag måste lämna lokalen snart. Bara en kort stund. Ja, nu söks det inåt ändå. Jag är så jävla rädd när du säger nej. Tack för det, Salle. Får du in ett nytt filter? Ja då. Fan, du skulle kunna jobba med det här. Ja, faktiskt. Men då var det klart där då. Bra jobbat, Salle. Tack så mycket. Tack. Men då kör vi in... Nej, det var skämt. Då kör vi insidan, tycker jag. Insidan, ja. Tar och tvättar insidan. Alltså, tvättar det hela skiten? Ja, jag tänker vi tar och gör lite invändigt. Fuck, jag kom på att jag har värsta spelningen. Nämen! Det här är på riktigt. Jag hade förväntat mig att du skulle göra det. Ja, jag vet, men nu... Ja, men lycka till. Yes, ja, men vi hörs lite senare då. Ja, kör flöjt. Vad tråkigt för Patrik, men kanske lite skönt för Salle att kunna jobba utan konstant babbel ett tag. Bra tempo. Och medan Salle städar på tittar vi hur det går för Patrik. Självklart får vi inte spela musiken för då blir vi stämda. Men den går typ så här. La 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 la, Patrik Arve heter jag och jag slipper städa min bil idag. Shit, det är kaos alltså. Massa jäkla skit här. Fy fan, pommes och grejer. Patrik Arve heter jag och jag slipper störa min bil idag. I love the smell of blöt hund in the morning. Tja, Salle. Tja, Patrik. Vad i helvete, du köpt en helt ny bil. Det är sjukt att Ja, det var väl helt okej. Jag känner inte igen. Ja, 15 april. Glädjer mig att du fått jobba lite för pengarna. Ja, eller hur? Jag fick svettas lite, ja, kan jag säga. Ja, valuta för pengarna. Ja, väldigt smutsig. Ja, det här är fan det sjukaste jag sett. Men kolla här. Här kan man käka sushi direkt från det här partiet. Ja, precis. Hunden kommer älska sin nya lekstuga. Nej, ja, han är inte välkommen längre, tyvärr. Ja, men kul att du är nöjd då. Ja, men det här 15 april. Det är svinbra jobbat. Här är våfflan. Tack. Ingen fara. Jag kan kolla lite motorutrymmet också. Det var lite dammigt så att jag tänkte att jag tar det också. Känns den hel och ren? Det är inget Salle har missat. Har du tvättat damaskerna? Ja. Sen var det en grej till, Patrik. Vinterdäcken var ju helt slut. Ja, jag vet. Så vi har fixat ett par nya till dig. Skämtar du med? Nej. Följ med så fan, kan vi titta. Grön. Det är ingen fara. Snacka. Spara in 1800 000. Fixa det. Och där rullar de gamla däcken sina sista meter. Är du nöjd och glad med dagen, Patrik? För det hela taget så här var en underbar dag. Känner du att du har lärt dig något om elbilar också? Ja, vissa grejer har jag lärt mig. Framförallt de här damaskerna. Det var en jävligt mäktig lärdom.
Och att man kan koppla in datorn och börja hacka upp sig och hålla på. Intimidenta. Tycker du att hela världen borde köra elbil? Ja, det tycker jag verkligen. Det blir panik nu när alla ska ställa om. Men vi har ingen val. Fossilt är gammeldags. En sann elbilsfantast har talat. Och vad tycker Salle då? Har du räddat Patriks liv med de nya däcken? Absolut. Däcken han fick var verkligen liksom på tiden. De gillar ju att accelerera, gasa lite. Sen väger bilen ganska mycket också. Dels för batteriet och då sliter det också mer på däck. Där ser du att det står extra load. Ja. Det tål mer vikt. Aha, fan, det är lite hårdare däck. Så att det är sådana här man har på elbilar. Det känns som att ni fann varandra också. Jag gillar han jättemycket faktiskt, det gör jag. Kolla där. Ah, fuck! Känner Patrik samma sak? Salle var en extremt grym lirare. Sjukt mäktig att lära känna honom. Han kan jag rekommendera till alla inblandade. Det har varit en svinbra dag faktiskt. Jag har aldrig varit så nöjd. I hela ditt liv? Nej, jo, det har jag faktiskt. Jag har haft barn och lite grejer. Men nej, det var svinmäktigt. Jag har aldrig varit så nöjd. I hela ditt liv? Nej, ta tillbaka. Jag är väldigt nöjd. Du är glad, Patrik. Vi förstår. Hjälp Salle att lassa in däcken nu. Sista däcket momentet. Då. Ja, för fan vad mäktigt. Så, och sen ska vi se. Jag har den där också så att hunden sköter sig. Vad är det? Skydd? Skydd, ja. Ja, fan vad grymt. Ett skydd, du behövde ju det. Så att... Ja, verkligen. Fan vad kul det var. Tack så fan. Ja, tack själv Patrik. Du är fantastisk. Ja, tack så mycket. Bara, så tack. Ja. Jag försöker. Ja, det funkar också. Ja. Nu drar jag. Ha det gott. Yes. Detsamma. Och med ett klassiskt gubbstön. Så tackar Patrik för sig. Och ännu en nöjd bilägare kan rulla säkert på gatorna. Tack vare en duktig mekaniker på Autoexperten. Klicka på prenumerera-knappen så ses vi om en månad.